Jag kan mat. Kan mat? Pysch! Du har ju alltid drömt om att öppna restaurang. Så det vi söker är mer, vad ska man säga? En delägare. Exakt. Vi måste få andra att skriva om oss, sådana med trovärdighet. Lola, matkritiken. Det är du. Du kommer bli så olycklig så många gånger. Om 2 veckor går vi konkurs. Du kommer förlora allt. Bor Lola i ditt hus? Vadå, ni vill att jag ska lura hit honom? Hej! Gäller att boosta chanserna. Så kommer han hit och så ser han så här, oj, här finns en chans att ligga. Då kommer han gilla maten mer, så är det bara. Det är oärligt. Nej, hjärtat, det är marknadsföring. Så jag kan inte göra det här. Men jag kan inte ljuga för honom. Hannes, tänk på oss. Du är fan inte klok! Snälla. Vad är det för alger i algsalladen? Alltså, det är inte de giftiga.